Grunnen til at jeg så lykkelig og glad på lørdagene og full av energi, fordi jeg jobber beinhardt hver dag. En, två, du måste kurva steget. Måste fokusera nu, really. För att komma sig till toppen på ett sånt någorlunda bra nivå så är man så långt ner i källaren. Puste. Hon är väldigt hård mot sig själv då. Det som händer ibland är att hon övertänker när vi tränar och då blir det väldigt svårt för henne. Jag älskar att ge ros till andra men inte mig själv. Varför? Jag vet inte. Ursäkta. Ja, det är ett stort press. Och man vill ju göra sitt bästa. Jag vill prestera, jag vill göra det bra. Jag syns det är så otroligt gøy. Av og til er det godt med de nedturene egentlig, for å kunne få en så sinnssyk opptur. De føles så ekstra godt.